Men Buffen, det är jag som ska börja vloggen. Hej alla och god morgon. Jag får min dagliga hjärntvätt. Det var från början en nästvätt, men har börjat att tungan går upp i hjärnan istället. Som vanligt har Jonna redan gått upp och vi latmaskar, det vill säga jag och Batman. Vi blev kvar i sängen lite för länge. Men det finns ju någon där som tycker det är så skönt att sova. Ska vi gå upp och kolla på vad mamma gör? Ska vi se vem som hinner först dit? Ska vi se vem som hinner först dit? Kom igen då! Ja, men nu fuskar du ju! God morgon. God morgon. Börjar du bli lite mer sjuk? Mm. Mm, jag ser det. Nu får du snart Rudolf-näsa. Alltså jag har lock för öronen hela tiden och mina ögon bara rinner och jag hostar blod. Men det har inte hindrat dig från att göra tacos till frukost. Tacos till frukost? Är det helt galen? Tacos till frukost? Jag blev jättesugen. Jag fick världens sug och bara, jag måste ha tacos. Så, ja. Är det något här? Är det något här? Oväntade sug? Nej, det är bara så jag är. Jag bara suger på allt hela tiden helt enkelt. Nej, jag kom på att det har varit för tidigt ändå. Har du tagit en plats vid köksbordet på fan? När kommer maten under den? Ni var ju lite sega så att nu har ju hunnit bli kall så jag måste värma på den lite. Det är en väldigt intensiv blick du har mot maten, Batman. Vad är det här för något? Varför ligger en alien liknande sak på vårt köksbord? Vet du ärligt talat inte vad det är? Nej, alltså jag kan gissa, men jag visste inte att det såg ut så i såna fall. Gissa det. Det är bara för att du är förkyld, jag tror. För du tar alltid ingefära då. Men vi ska inte ha det i tankesnär, utan den ligger framme för att jag inte ska glömma bort den. Vad sa du för att du precis? Vad sa du för att du precis hade pratat? Den ligger bara framme, men vi ska inte ha den i tacos. Jag tror att det var jag som ska ha den. Nu då, Tusse, är maten serverad. Mamma säger att maten är färdig. Är du sur nu istället? Du, han är inte glad på dig nu, kan jag lova. Han säger att maten är 7 minuter och 13 sekunder försenad. Exakt, och det är inte mitt fel, det är ert fel. Det roliga är faktiskt att det känns som att han är seriös. För vi sa till honom att han inte fick smaka tacofärsen. För att den är lite för stark för hans mage. Och nu ligger han här uppe och är asur. Alltså Batman. Det är jättestark med tacos för din mage. Men vet du vad, Tusse? Pappa har något annat i kylen. Pappa, skinka åt dig. Ja, ska vi gå och titta? Kom då! Vad är det här? Där är du. Vad är det här? Du är ju så sugen att du skakar. Nej. Nej. Varsågod. Duktig, lillrake. Ja, jag vill ha en tass. Jag vill ha en tass. Så är jag duktig. Kan du lägga den ner också? Vad duktig du är. Vad duktig du är. Du får lära lilla syster lilldrake också som de där dina stora tricks. Stora syster. Stora syster lilldrake menar ju såklart. Var det inte tillräckligt för dig? Nu måste pappa äta lite. Alltså det här ser ju inte så jäkla fancy ut. Det är papperstallrikar, saker ligger kvar liksom i deras egna burkar och ja. Men det är till mitt försvar för att jag packar ner det mesta och orkar inte med disk nu när jag är sjuk helt enkelt. Även om vi har en tvättmaskin så orkar jag liksom inte. Ja, även om jag har en tvättmaskin. För det hjälper ju jättemycket till besticken. Diskmaskin sa jag ju. Nej, du sa tvättmaskin. Nej, diskmaskin, det är bara för att jag är förkyld. Nej, försök inte. Jag tog fram lite fancy glas i alla fall. Bara bam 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 bam. Bara bam bam bam. För Dracula och för kärleken. Ja, såklart Dracula med. Men det här var ett fint vin med tydlig smak av huggtänder. Vad gör du här nu? Du fick ju skinka. Här var nog världens största bebis alltså. Du är så bebis. Nu måste pappa få äta. Okej, tack så mycket. Tusse. Batman sluta. Det där är pappas. Det bästa är att man ändå bara kan skratta åt det för att han vet sina gränser så pass tydligt. Han skulle aldrig äta det om han inte fick. Utan han är ju bara... Och... Är du säker? Ja, nästan. Om vi skulle gå från bordet och lämna honom här, då hade han varit på bordet. Inte om jag hade sagt nej innan. Då hade han suttit och tittat till jag kom tillbaka. Men hade jag inte sagt någonting, men då är det ju som han säger. Ja. Då har jag ju inte sagt någonting. Hur ska han då kunna veta, va? Hur ska du då kunna veta? Ska du ha lite? En fet jävla taco-rulle till frukost. Kan det bli bättre? Ja, det kan det verkligen. Nej. Oh my god. Don't try the puppy eyes. Har inte du fått mat på en vecka eller? Sluta med de där ögonen. Lägg märke till hunden i nedre kant. Alltså. Nej, fick du äta vanligt torrfoder istället?
Fy vad taskiga vi är, va? Jocke, Jocke! Har du tricklat på dig då? Har du tricklat din hårfärg? In här nu alltså! Det märks verkligen när vi är på så här busmör eller extremt glada. Det är alltid så här sjuka grejer i våra videos. Men nu ska jag faktiskt seriöst fixa håret. Det finns ingen som kan beskriva jag hatar på den här svarta färgen. Kanske när Jonna har glömt köpa Cola Zero. Nej, men seriöst, den är vidrig alltså. Den är verkligen vidrig den här. Nej, jag orkar inte! Det går ju inte att skjuta den här rätt. Men vad kan du göra? Sluta! Du har ju tagit hela öronen. Det ser ut som örat har blivit bränt. Det ser ut som örat har legat på grillen för länge. Nej, men okej. Vi kör så här. I have barbecue ears, BBQ ears, BBQ ears. Vad fan är BBQ? BBQ är förkortningen för grillen. Wanna know a secret? Yes, yes. I have barbecue ears, barbecue ears. Cut, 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 cut. Från brända öron till mitt paket som jag har köpt till huset. Jag tänker att jag vill ha lite rosa inslag, så jag har faktiskt köpt lite så här kuddöverdrag till sängen som är så här prydnadskudda. Men det är inte där jag vill visa er, utan jag vill visa som jag har köpt till badrummet. Da-da-da-da-da. Ska du inte ta pappret? Nej, jag trodde att du skulle tro att det var så de såg ut. De här tjejerna har sjukt höga tankar om mig faktiskt. Nej, de var skitsnygga. Visst kommer de passa? Ah. Jag har faktiskt letat efter såna här ljusstakar som har liksom... En... Ska det inte vara två? Jo, men det är två, men de är likadana. Jag har verkligen letat i, alltså hela mitt liv tänkte jag säga, men inte så länge. Men efter såna här ljusstakar som är smala här och sen ska det vara liksom... Ett ljus där. Som vi ska ha inne i vårat master bedroom toilet bathroom. Ah, med klockorna där. Snyggt va? Du är ju, vilken queen du är. Aha. Vilka, fan jag gillar dig. Mm, jag gillar dig också. Vill du gå på dejt? Nej. Okej. Okay. Jo. Det var så jävla konstigt tystnad där. Förlåt. Jag vill gå på dejt. Mm. Det var ett lite pinsamt tystnad där. Jag kände att det var, nej fan. Nej men, jättefina, verkligen, jag lovar. Du är grym på det här med inredning. Det ska bli så jävla kul att följa huset när du får fria, nästan helt fria händer. Ja, du har ju faktiskt överlåtit väldigt mycket till mig, vilket jag är super happy över. Ja, jag också. Barbecue. Så yes. Där kommer det inte se ut i hemmet, då kommer jag vara noga. Men när det gäller dig så, vad ska vi göra nu då? Dra till hundersgårders. Kanske ska förklara för dem vad hundersgårders är. Vi har ju ett lite så här barnsligt språk med varandra, så allt heter ju lite... konstiga saker, men hundersgårders är ju hundgården. Ja, vi drar till hundgården så de får leka av sig lite. Kanske Batman förlåter mig för det här med tacosen. Ja. Han såg inte så glad ut när han stod där och torrfoder faktiskt. Nej. Här ser du tusen vad morsan har gjort med mina öron. För att få bort det här på öronen så krävdes det typ två hela handdukar och sen tre tops. Och jag ser fortfarande ut som en sotare. Snyggt jobbat. Jag kommer tillbaka snart. Nej, inte kasta. Man tvättar här i huset. Nu börjar jag bli redo för hundgården här, och mellan vi vloggar så har vi någonting som heter administrativt jobb. Till exempel Jonna bloggar, jag håller på med musiken, jag övar på DJ-spelarna, vi fixar med företaget och så vidare. Och det jag gjort nu är att jag släppt en preview på nya låten ihop med Lazy och Minou som heter Hazardous. Och den har fått riktigt bra feedback, så jag tycker ni ska gå in och lyssna på den, men vi kan lyssna på den här också. Jag rekommenderar ändå att ni går in på Joakim Lundell-kanalen, finns en länk i beskrivningen här, så kan ni lyssna på sneak peeken, för ljudet blir inte bra när man filmar med en kamera på skärmen ut genom datorhögtalarna, det säger sig självt. Men alltså, jag är otroligt tacksam för den feedback man redan har märkt, att jättemånga skriver att det här är bästa låten hittills, som älskar soundet. Och nu är det bara snart 2 veckor tills den släpps. 16 februari, lägg det på minnet. Glöm inte bort det med andra ord. Skriv upp det någonstans! Men det här var riktigt kul, så nu slår vi igen datorn. Och mot hundgården, fylld av energi! Titta vilka valmöjligheter du har idag, Tessa. Vill du ha den här? Inte den, okej.
Vill du ha tröja? Den var la fin ljusblå. Tre streck. Gud vad kräsen du är. Mörkblå? Den, nej, den vill han absolut inte ha. Nej. Ja, den, det är valt. Hon sa att det är så här. Har du växt? Har du lagt på den några kilo, tusen? Den ser lite liten ut bara. Har du lagt på den några kilo? Ja, har du lagt på den några kilo? Engel, det var meningen att du skulle välja något i lådan, inte flytta in i lådan. Hon vill inte ha kläder, men hon fryser ju så fort hon går utanför dörren på sommaren typ, så att hon måste ha kläder. Nej men titta vad snygg! Vadå inte vill ha kläder, Engel? Nu har du ju, det här är ju skitsnyggt. Vilken sur tant. Du blir ju jättefin i den här ju. Nu är vi snart framme, odjur. Nu kommer det gå fort kan jag lova. Är ni med? 3, 2, 1, kör! Han är så sjukt snabb alltså, min kondis faller inte med det här. Nu vill jag ha ett varv till. Visar hur det går till när man fångar hundar. Så här gör man. Ska du göra råttan benlös, tusen? Vad ska han gå med när du har bitit bort benet på han? Ser ut som den njuter, tusen. Håller du på att lossna nu? Vi återkommer sen och ser om du får bort det då. Kommer tillbaka med sten. Är du färdig med råttan nu? För nu är ju benet helt borta här och så har du dragit ut inälvorna, eller vad är det för någonting? Är du nöjd nu? Du har fler ben att tugga bort. Kommer du skita ut benet nu, va? Det bästa är ju när man är ute med buffen så kan det komma en korv där det ligger ett ben i. Den har ju gjort det ett antal gånger, jag tror. Hur många råttor kan vi ha köpt? 100 stycken totalt eller något. Först blir man lite orolig, bara shit nej, han är sjuk, han har ätit något konstigt. Så går man fram och kollar och bara, nej okej, okay, det var bara en liten gosedjurs öra eller svans eller ben. Dags för lite glass, då tänker ni. Ni var precis ute i snön och det var svinkallt. Ja, men glass kan vara varmt också om man har varma bär till. Jummy. Mm. Hello there. Wanna grab a bite? Wanna get some ice cream? Mmm, it's yummy. Yeah, taste it. Lick it. Oh, like that. Yeah, now we're talking. Hey, boy. You want some ice cream too? You want some balloons? Do you like popcorn? Pop, pop, pop. Damn sleepyhead. Hey, wake up, dude. Yeah, we got some ice cream. You wanna grab a bite too? Oh, you're sad, bro. Damn, girl, are you the ice cream dog? Yeah, the ice cream dog. You want some candy? Balloons? Bananas? You want some popcorn? Do you like to bath? Give her the ice cream. It's empty. Nej, men hallå? Det är fågelljud. Varför då? Jag sa att det ska vara med mig olika piper där varje gång. Eller försöka i alla fall varje gång. Han har hållit på med den hela jävla vägen alltså. Aj, nej, det kommer gå så. Den är jättekänslig, Jocke. Den är jättekänslig. På riktigt, den är jättekänslig. Ser du hur känslig den här lilla grejen? Ja, men sluta då! Nu kanske ni förstår vad det är som är på G. Och det är ju Would You Rather. Ja! Oj, förlåt. Jag skulle göra en massa filmer. Då var det dags för Would You Rather. Och den jag har valt idag, för att han inte var här igår och sov hela dagen, det är Jeremias! Ah! Inte göra att din dumma jävel! Woohoo! Den lät så fall! Du vill starta kriget igen, Najal? Vill du starta kriget igen? Okej, vad har jag att välja mellan? Så det du har att välja mellan är att dricka 5 ägg. Vilken tur att jag köpte ägg idag, Jere. Fy fan, vilken tur. Det där är ju Daniel bara tagit så att han ska välja det andra. Eller så får jag spruta ner dig med iskallt vatten med vattenslangen som är utomhus. Jag finner inga ord alltså, helt seriöst Daniel. Alltså. Jag finner inga ord. Du vill att jag ska bli sjuk. Vill du det? Vill du det?
Ja, eller så dricker du 5 ägg bara. Vad är grejen liksom? Det kommer bli krig mellan dem nu. Ja, det har bara börjat. Jag dricker inte ägg och det var väl tanken. Så att spruta ner mig. Squirt on me. I will fix my Nej. Oh. Jerre, då drar vi ut. Jag känner att jag stannar här inne i alla fall och sätter på vattnet. Så delaktig kan jag vara. Men ut går jag fan inte, för jag är redan sjuk. Det roligaste är att Daniel bangar allt annat hela tiden. Det ska alltid vara han som... Nej, jag vet inte, jag har inga ord just nu alltså. Okej, hey, vi kör nu. Ljuset börjar gå ner här. Då var det dags. Jag tar om med den här. Två, tre, fyra. Nej, Daniel, var snäll. Daniel, du är för djävulen alltså. Tio. Vad fan. Nej, det här var inte snällt alltså. Okej, från och med nu ska jag börja bli lite snällare. Lite snällare. Från och med nu ska jag börja bli lite elakare. Lite elakare. Det sticks alltså, det sticks som att man trycker in nålar i fötterna. Var det så illa? Ja, fötterna var typ värst, för jag stod ju på snö också. Som bubbles for you, sir. Thank you, yes please. En som erotic light. Kom igen, här nu gossar. Grattis, du klarar dig vattengrejen. Tack så mycket. Vad är det här för någonting? Det där du gör är en snart 2 år gammal bakelseskitsmuffin från Japan. Det står ju 2014, så det är 4 år gammal. Eftersom Daniel både visar upp sociopati, psykopati och total gränslöshet så gav jag Jerry ett litet tips här nu till nästa. Ta bort den där fågelpipan alltså! Det är ingen här som tar hänsyn till mig som är sjuk alltså. Herregud. Jerry skulle ha de här till challenge, men Jonna har ju på riktigt varit och ätit på mig. Det är inget skämt. Alltså du kan bli jättesjuk. Är du rolig på riktigt, Jonna? Jag vet inte vad det smakar. Nej, det är förmodligen för att det är bara typ aska kvar i talen. Ja, aska, exakt så smakar den. Så, tack. Det är helt smörigt i munnen. Ja, men nu går du och försöker spy upp den där. Eller? Det är tur att det finns 2 kvar. Det är ju helt sinnessjukt, Jonna. Vi skulle ha den där till en would you rather, för att ingen vill göra det där. Jag hade velat göra det. Sen ligger Jonna magsjuk och är jätteledsen och sitter och gnäller och gnäller och gnäller och gnäller. Jonna säger att hon börjar känna sig yr efter hon har ätit nu. Det här är inte bra. Nej, men jag vet inte om det är för att jag är sjuk. Eller för att den där var jättegammal. Ja, men du kan inte äta sånt där. Men vad fan, det är ju godis. Jag visste inte vad som var inne i den. Men det var kaka och jag gillar inte kakor. Men i alla fall, glöm inte att tumma upp bilden så syns vi imorgon igen. Åh, herregud. Vad hade han på sig? Glöm inte att tumma upp bilden. Tumma upp bilden, mannen. Hej, ha det bra. Yes. Du är kvar. Nej, jag är inte kvar. Jo. Wow! Så, vad var det nu? Stäng av skiten nu.